Hey, meine Wenner. Wicken Tag. Ja, hier. Er wird denn doch mal erzählt, oder? Okay. Fattar ni någonting vad eran regering gör hier? Ni fattar. Men vi är på bra väg att förhindra hela den där vansinnscirkus. Ja. Hej mina vänner. Lördag. Vi har fått många bra besked. Och vi är i högt form egentligen. Ganska tidigt. Ulva är själva här med mig just nu. Därför hon kanske börjar låta efter ett tag här. Ja. Idag. Ja, hur. Kanske jag börjar annorlunda. Jag är medlem i en fiskeklubb söder om Berlin som har som föreningsnamn Tålamod. Det är Ulva. Ja, wir vorher hier snart Babysitter antagelen. Oh, ist okay, Große. Die kommen gleich. Die kommen gleich wieder zurück. Steppi, da man am Boden vorher promenieren. Tålamod, meine Herrskaper. Auch Damskaper für den Skull auch so. In der Fiskeklub, da findest du einen Snubbe, ey. Der ein absoluter Mörd-Typ. Han sätter sig verkligen där i runt Berlin där vid en kanal. Får fina mörter och till och lagar dem. Tillager dom, ey, Ulvan, Tillager dom, den kannst du kan titta på den, der ser man, hur man bör umgås mit Fisker, tycker jag. Men den Fiskeklubben heter Tålamod, der är medlem i. Jag tyckte det var så en bra namn, jag betalade i alla fall medlemskap. De frågade sig varför. Ja. Men tålamod är detta som är viktigt, tycker jag. Och det har annan betydelse också. Där hänger vi med andra religioner ihop. Men det har ingenting för mig med det att göra. Tålamod. Ulva måste också ha lite tålamod tills Steppi kommer tillbaka. Jag kan inte släppa ut henne. Ja, så där bara. Tålamod. Hej Ulva, de kommer jag gleich wieder. Ja, lite musik här emellanåt. Det är ingenting farligt. Hon ligger på min säng och hon gillar viss musik också. Hon sjunger lite med. Tålamod. Ja, vi får bra signaler. Det är svårt att förklara alla signaler. Ni vet inte om ni tittar på våran annan fredagsmys och alla de där videos, precis, apropå giten. Ja, idag kommer jag den första svetspunkten i princip i videon på Dockhaus och närmar sig så den 8 april kommer ni på och ursäkta, det har jag redan förberett. Bra gamla DDR-marine tradition. 44 faller idag. Osterspaziergang för den som känner Goethe. 8 april, apropå Gitten. Vi fattar ju att mer och mer fattar vad det egentligen betyder den 8 april. Ja, det har oftast bra konsekvenser för oss att mer och mer fattar det går ju inte. Det går naturligtvis om våran git, men det går som alltid som vanligt frågan bakom giten, okej? Och vi tar till och med en risk, vi har pratat lite grann. Det går ju om ploppen i röret. Och ventilationsmöjligheter för
att förändra ställningen och hastigheten av själva ploppen. Och vi tycker vi är så bra, vi svetsar ihop allting. Några andra gör tests och så vidare. Vi har gjort våra tests i princip, vi gör allting klart. Och det är på något sätt nödvändigt för att den där giten som står här, den ska bli visningsobjekt i förhand. Och jag vet inte riktigt hur det blir, men vi gör en riktigt robust variant. Och ni kommer också få bli överraskat hur tyst den går. Det hänger med energiflöden ihop. Ja, och den kommer nu den 8 april, så och så, på hans trappa. Jag förstår inte så riktigt. Vissa förstår jag inte så riktigt. Och den tiden, den uppfyller vi. Om ni följer oss bara på dock och så här, den uppfyller vi fantastiskt. Vi har pratat mycket om Nietzsche och vår video igår. Ja, det är på Dockhaus, det var som jag fick lite kritik. Eller kritik, att jag inte kan säga till en person som är fet, att den är fet. Det vill jag en gång till säga. Naturligtvis låter det grymt. Om jag säger, kanske man ska säga, varför har du fattat beslut att vara fet? Det är ju ens eget beslut att vara fet. Ja, säkerligen, det kommer några andra. Ja, men alla mina levnadsomständigheterna. Ja, då har du alla dina levnadsomständigheterna så att du blir fet. Det är ditt beslut. Det finns säkerligen medikamenter och vad vet jag. Men tro mig, i princip, i genomsnitt blir man bara fetare av dem. Ja, jag kommer alltid att säga, en person som jag tycker är fet, frågar jag alltid varför den har fattat beslut att vara fet. Och jag förstår inte varför jag inte, det är ju intressant också, varför, ja, personlig integritet och det där, ja, naturligtvis, men ska jag för detta förneka mina tankar, ljuga? Ja, det ska man ta hänsyn till. Vad ska jag hänsyn till? Ska jag ta hänsyn till att en annan person har fattat beslut att den vill vara fet? Och nu blir det en jävla fet debatt här. Ja, men det är mer komplicerat än så. Om jag förstår, om man bara tänker i den där svensk container, då kommer man där. Vi har pratat ju om feminismus på tyska. Nu kommer de andra tillbaka. Ja, Gitten, vi fyller upp klipp här, ja. Ulva, det kommer jag gleich. Jag måste avsluta hier nu. Ja, vi är på gut humör och som sagt, titta på Dockhaus ikväll. Riktiga svetspinnar och så. För att göra detta för alla också smältbar. Ja, precis. Detta vill jag i princip prata om i princip. Om smältbarheten, men kanske det gör jag imorgon. Detta är naturligtvis komplicerat. Det tror jag för de flesta blir det väldigt komplicerat. Smältbarheten i detta som man kan tänka sig som är en slutkonsekvens av en git. Det är svårt att smälta. Det är framför allt svårt att smälta för naja, för en Säpo-anställd som också kommer till insikten att den är på en fel väg. Ach so, ja, also till Lisa och Thea och vad vet jag. Oh mein Gott, jag har inte sagt så mycket. Det säger jag alla som säger hier. Wiener Schnitzel. Wow. Mit der Aufsicht der Fakt ist, die da. Ich wünsche euch einen trevlichen Lördag. Wie, uhu.